Hi, welcome to my channel, PG Outdoor and Fishing. I'm Peter. We are fishing in Lapland, Sweden, and today we are going to a lake which has a lot and big grayling. So stick around. Remember to subscribe. Oj, fin här. Det här är större. Bra mycket större. Ja, oh, kolla. Nej, det var inte så. Det var inte större. Det var bara stark. Det tyckte den var bra. Slapp jag det. Kommer den upp hit då? Nu är den bara bredvid dig. Till hög. Hög? Framför dig, 2 meter bort. Nu är den snart i båten. Nu passerar den båtakten, nu är den bredvid den. Feels big. Feels like a nice grayling. Oh yes, that's a nice one. That's a nice one. Yes, that's a big grayling.